Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Heavy Metal Hiking. Idag ska vi kolla på Puko 2000 från amerikanska Benchmade. Puko 2000 är en 20,8 cm lång kniv med ett 9,5 cm långt blad. Bladet är slipat i Saber Grind. En Puko ska ju egentligen vara en Scandi Grind, men här är en Saber Grind med en ganska tydlig sekundär ägg. Stålet i kniven är 3V, så ett riktigt fint stål. Inte rostfritt dock, så det ska man ha i åtanke. Handtaget är lite gummiaktigt så här med riktigt bra grepp. Vikten på kniven är 130 gram, så ingen jättelätt viktare men hyfsat. Och bladtjockleken här är 3,5 cm, så den är någorlunda tilltagen i alla fall. Lite jämförelser med liknande knivar. Här är en Mora Bushcraft Black. Lite billigare. En Rocca Corpisoturi. Likt Pukon, även den lite väl högt prissatt tycker jag. Och när vi ändå pratar om knivar som är för dyra för vad de är. Här är ju Moras Wit är väl det här tror jag. Ganska lik, men den är ju betydligt tunnare i bladet. Vi börjar som vi slutar med ett lite mer budgetvänligt alternativ. Här är Condors Terrasaur. Slidmässigt kommer den in någorlunda trevlig läderslida. Med litet fäste för eldstål. Följer inte med något, men det går in ett sån här lite mindre. Även en dangler, vilket är trevligt. Nu hänger den ganska lågt i alla fall ser man ju, så danglern kanske är lite överflödig, men det finns i alla fall. Och den går ju att ta bort och knäppa på bältet med knapp. Så ganska trevligt. Det jag har lite synpunkter på en så pass dyr kniv är väl såna här grejer kanske. Att den är ju sydd där, men den är väl limmad och det har ju lossnat lite. Spelar väl inte den någon jättestor roll, men ser lite trist ut. Men en helt okej slida. Kanske inte passar det här stilen riktigt med det här gummiaktiga handtaget, men ändå. Så, sitter den på bältet. Riktigt trevlig. Och som sagt, utan danglern så sitter den ju så ungefär då. Så funkar också bra. Man kan ju lugnt säga att det här är en riktigt ergonomisk kniv. Vad som då ska sägas är att när man kommer till lite hårdare arbete kan det riktigt greppiga handtaget ibland upplevas som lite för greppigt och ge lite hotspots. Det är ju en relativt liten kniv, så när det kommer till att klyva ved så är det väl inga bjässar som gäller. Ger man sig på lite rejälare bitar så funkar det dock i alla fall. När det gäller featherstick så sköter den sig tycker jag. Inget att klaga på direkt, även om det kanske inte är den bästa jag någonsin använt. Skär igenom riktigt fint.
Benchmade 200 Pukos stora förtjänst är ju bearbetning av färskt trä, och där är den riktigt trevlig att arbeta med. Tändstålsmässigt så har den väl gått från ganska usel till okej. När ryggen så att säga har blivit lite vassare i och med användning. Det går som synes att få gnister från den i alla fall. Matmässigt är den väl inget förstahandsval, men även här så gör den väl jobbet. Så vad tycker jag då om Benchmades Puko 2000? Jag tycker att det är en riktigt trevlig kniv. Den är underbar att jobba i färskt trä med. Och det är väl där den har sin styrka. Den är ganska liten, så har den som en vedbearbetningskniv funkar ju, men det är väl kanske inget förstahandsval. Men som en täljkniv är den ju fantastisk. Sen är det ju så med Benchmade att de är extremt högt prissatta. Så är den värd vad den kostar. Och köper man till fullpris, absolut inte. Jag köpte den som jag brukar på rea. Men jag betalar ganska mycket för den i alla fall. Och så mycket pengar som den här kostar är den inte värd. Men en jättetrevlig kniv, alldeles för dyr. Och med de orden så tackar jag för mig och hoppas att vi ses igen nästa gång i skogen. Hej då!